Hej Lea, kunde du ses idag eller? Jag jobbar hela dagen. Jag kan inte prata just nu. Vi får prata sen. Ja, okej. Jag vet varför du är här. Berätta. Jag vill veta om jag och Lea fortfarande kommer att vara kompisar. Det känns inte som att vårt vänskap är likadan längre. Jaså? Ni som har så stark relation. Men tycker du verkligen det? Varför vill hon inte vara med mig då? Låt mig visa dig hur stark er relation verkligen. Er vänskap är så starkt att den överskrider flödet av tid. Visst var pjäsen underbar? Ja, den var alldeles fantastisk. Har du en ny dräng? Åh, ja. Det där är Kristoffer. Det är synd att han bara är en dräng. Den överskrider även verkligheten själv. Vadå? Så det här är den enda världen där jag och Lea har problem? Så säger jag inte. Det finns många världar där ni har problem. Liknande problem. Låt mig visa. Vad håller du på med? Vad händer? Det vart ju mål. Nej, det blev ingen mål. Det vart mål. Lea, ta det lugnt. Det blev ingen mål. Det får rakt mål. Igenom. Nej, det blev ingen mål. Det får rakt igenom. Ja. Ja, okej. Det blev mål. Ja. Jag sa ju förlåt, det. Förlåt kompis, förlåt. Varför gjorde du det? Jag gjorde det för dig. För mig? Så vad är det du säger? Att vi aldrig kommer att bli vänner? Det är inte alls det jag säger. Men det är ju det du har visat mig. Du bara vrider och vänder allting. Men alltså det finns ingen... Lägg av! Sätt dig ner. Så, ska vi kolla på de stunderna som var problematiska och se hur det egentligen var. Fan vad alla gillade våra kostymer. Ja, alltså ingen annan oss hade vågat ha såna. Du är verkligen smart ibland. Jag vet. Du hade rätt, tack. Det blir 1600 kronor. Fakturan skickas. Okej, tack. Hej Thea! Hej Lea! Jag fick sluta lite tidigare idag. Jag undrar om du ville fara på bio. Jag bjuder!